Torsdagen är klar på Ignite och torsdagen är väl mer eller mindre den sista dagen. Idag stänger utställningen och imorgon så är det väl en lite kortare dag. Och brukar generellt vara en resdag för många så att det börjar trappa av lite grann. Men vi har snappat upp ganska bra saker idag. Fredrik har varit väldigt nöjd med den här dagen. Mm, absolut, jag har hängt i samma konferensbyggnad hela dagen vilket har påverkat mina steg. Men jag har fått se väldigt mycket intressanta sessioner. Och det jag vill lyfta fram speciellt är extern delning. Efter att ha sett dagens session om det så kan man konstatera att nu är det dags att sluta skicka mejl med bilagor. Det har du hävdat länge. Ja, men nu är det hög tid. Ja. Och det händer mycket nytt under hösten här och innan årets slut. Då, så kommer man till exempel kunna ställa in att man inte ska kunna ladda ner de här bilagorna som man skickar ut en länk till. Då, som ligger på en SharePoint-site eller i OneDrive. Då. Man kan också förhindra att man skriver ut dokument och kopierar innehåll från dem. En annan väldigt trevlig nyhet är att man kan dela de här dokumenten med vem som helst. De behöver numera inte ha ett konto någonstans, varken ett Microsoft account eller ett Office 365-konto, utan man jobbar istället med engångslösenord som kommer ut i ett mejl. Mm. Så det gör det väldigt, väldigt trevligt att kunna dela innehåll med i princip vem som helst. En annan nyhet är att man också får se och får massa statistik. Vem har läst de här delningarna jag har gjort? Och det kommer också ett ganska omfattande admin-gränssnitt där man kan ha koll på allt det här. Vilka dokument är delade, vilka mappar är delade och kunna plocka ut rapporter kring det här. Då, för det kan bli ganska rörigt och stökigt idag. Så att det kommer underlätta för administratörer för det här också. Mm. Så det ser jag fram emot väldigt mycket när det kommer här under hösten. Du är nöjd då? Jag är väldigt nöjd. Är Linus nöjd då? Ja, jag är hyfsat nöjd. Jag har också stannat i samma byggnad hela dagen, fast en annan byggnad än Fredrik. Det påverkar stegen en del, men jag har kollat på hur man ska hantera Teams-kanaler. Dels hur man ska skapa upp Teams-kanaler. Ska man ha en Teams-kanal där man släpper in gäster, eller ska man skapa dubbla, en för gäster och en för bara interna i samma projekt. Jag har sett demo på att man kan släppa in gäster och skydda dokument så att gästerna inte kan ladda hem dokument från de här Teams-kanalerna. Och sen när projektet är slut, vad ska man göra med sitt team då? Ska man arkivera det eller ska man ta bort det? Kollat på lite policies man kan sätta för att Teams-grupperna ska arkiveras efter ett visst antal dagar eller när de inte blivit använda på ett visst antal dagar. Och ägarna av grupperna kan välja att skjuta upp den här arkiveringen och lite sådana grejer. Mm. Hur man hanterar teamen. Mycket intressant som kan hjälpa många kunder. Mm. Ja, spännande. Jag har kanske inte snappat upp det här från rena sessioner idag, men jag har haft ganska mycket samtal med ett gäng leverantörer och gamla MVP-kollegor som jobbar med utveckling mot Teams. Och vi har pratat lite grann om de här nya Teams API:erna kring samtalshantering som släpptes i måndags egentligen, eller släpptes åtminstone blev en någon typ av public preview i alla fall. Och då har vi tittat lite grann på vad Landis Computer har gjort och kring de där och visat en ganska häftig liksom en start till en kontaktcenterlösning baserat på Teams som var spännande. Så att även om det saknas en hel del grejer fortfarande kring API:erna för alla har kunnat bygga till exempel en telefonistapplikation och sånt där, så börjar det komma lite grejer. Framförallt handlar det just nu om själva samtalsströmmarna, att kunna liksom bjuda in och skapa en samtalsström mot en applikation till exempel. Däremot så saknas det fortfarande en hel del saker kring setup presence och meddelandehantering och sånt där. Det är väl det som är lite frustration kring just nu i de skarorna. Så det har varit en bra dag. Nu så ska vi ta och runda av, och de stegen vi inte riktigt fick idag då, så kommer vi ta igen ikväll, för nu ska jag 30 000 företrädesvis män gå på nöjespark tillsammans. Så det ser vi fram emot. Så stort tack för idag. Hoppas ni sitter imorgon.